31,12. Vad säger den? Vilken lösning har ekvationen f'x är lika med 0? Så har vi här då. Så. Så. Då har vi i a nu då, har vi f'. Vi har negativ 1, negativ 2, negativ 3. Negativ 3 är lika med 0. Och f'1 är också lika med 0. Så har vi x är lika med 0. Lika med 3. Negativ 3. Och x är lika med 1. B. Där vi här uppe. För vilka x är f'x är mindre än eller lika med 0. Så har vi mindre. Så det måste vara negativ. Så det måste vara x är större eller lika med negativ 3 men mindre än 1. C eller lika med 1. Förlåt. Det är definitionen som de har gjort här. Visa i en tabell hur derivatans tecken växlar. Så har vi x där och f'x där. Så har vi. Vi har negativ 3 där och 0. Och här är det negativ. Och här är det positiv. Och här är det positiv igen. Så det skulle ha så. Och sen så. Och sen så. Så här är vår maximi. Som ni ser här. Och vi har minimi här. Så. Glömde skriva att vi har noll där. Till båda. Och jag tror jag har en till problem där. Det ska vara inte noll. Det ska vara 3 och 1. Så. När x är negativ 3, f' är 0. Precis. När x är lika med 1, f' är också 0. Precis.